Stefansson som visar sig på en intressant yta. Och jätteskott, Albin Sjögren. Ger Storvreta ledningen med 1-0. Stenmark. Gött. Och 2-1 läge Storvreta. Och det är Filip Eriksson som... Janholz. Vinrot. Bra Vinrot fram till Enqvist. Forsman är där med Stefansson. Fram till Sjögren. Tillbaka till Stefansson. Redan efter 13 sekunder har Storvreta utökat ledningen till 4-0 genom Stefansson. Gustafsson. Med smålen Stefansson. Andreas Stefansson. Efter en heroisk insats efter kanten av Tobias Gustafsson. Framspelning Albin Sjögren till Andreas Stefansson. Nystedt. Hedlund testar skott. Och Alexander Hedlund. Försvarsspel Kostov Bredberg. Den går mot det tomma målet. Det är Albin Sjögren som prickskjuter in den. Den bryter Storvreta. Tomt mål. Helmlich. Gör 7-1 efter en fantastiskt oegoistisk framspel.